Så spent. Hej, så är det fortsatt över. Och idag så vill jag fortälla att här hos du kan göra till egnu oyralokkar, lættliga och bíliga. Det är två ting som har väldigt nästan sövliga tydning för mig själva. Och det här är oyralokkar och knappar. När jag var liten så fann jag knapparklockorna till mamma mina. Och jag brukade en nekka timmar här spaltevisa knappar. Som mer har varit gröna, stora, är varit lättliga och skjuter, actionperler. Ja, det har varit rätt image. Och för mig så var det inte bara knappar som var image. Det har varit prinsessor och prinsar. Och lugga känta så har vi älskar knappar. Sørsten så har folk sagt, du pena oyralokkar. Og ta har det vært mine håndkjørt og knappa oyralokkar. Så jeg har vært stolt ut at velge denne knappar som er da vel. Og så viser det ikke hvordan gera i seg. Knappa oyralokkar. Og det er så stolt ut til man slipper være som at man bare man finner knappar som der damer. Og så slipper det gera noen vekersport ut. Så i dag så får vi det forbi til Dianu Runavík. Og jeg kjøpte meg knappar, og her var det så nekkur imager. Hvis du først inn og jeg sier handel, så er det bare så størst urval av knappar. Altså, jeg handler det mer knappar urval, jeg sier handelen, enn det er urval av oyralokkar i glimmer. Og TILFAR skulle hava, det er en sånn klubbtong, hoppilum, så er det oyralokkar las. Og vi får vise til knapparna. Så spent! Ok, det er jo så her ser det. Her, så er det fikk det er vi blomstrarna. Sommar då, skitperlen i, en svarstor och så har jag gröna i. Så det får vara så is. Det är ljusare gröna och det är så flott. Jag kan lycka faktiskt. Här ser knappan här med sån boa ut. Så det som jag är till klippen av boan. Oops, så jag skulle det. Så där ser det. Och jag lockar lasna. Så det är så det kan lyna. Och så gör det en noga avsnittspåning. Bilder. Men ja, så går det då lite nu och oops. Og jeg har stekt tog til at det toppner. Takk for det, og så just torsdag. Og godt vikskifte. Ok, jeg toppner inn. Oops. Til letter for fri. Hei. Klokken er 4 om natten. Jeg har gått fra samfunnsmøten. Og jeg lakker ikke være toppner. Så var det hobbylim med det ikke ikke. Så brukte jeg Superlim i stein. Tar jeg ordet. Så glad for det. Det var så gøy. Og var det stått til å snakke med noen ting som hittet. Og delte av det. Jeg tenker meg en sikning for det. Så takk for det.